det svåraste med deathen och att fortsätta köra utan att ge upp i princip var väl främst, jag skulle nog säga att man var tvungen att prioritera andra saker. Man var tvungen att säga nej till vissa utgångar, till vissa barrunder. Det kan vara att man blev bjuden till någon fest. Att helt enkelt avböja såna stunder. Och eftersom jag är sån jobbig jäkel som håller på att räkna alla vägar min mat, så blir det mycket att jag skulle inte lägga den energin på att räkna alkoholen om jag nu skulle dricka det. Så det var väl mycket det att tacka nej till olika erbjudanden och tillfällen. Mina tips för att just bibehålla den här motivationen och kunna och våga tacka nej, främst att våga tacka nej till folk som frågar saker, är helt enkelt att lägg en tidsplan. Säg till exempel att okej, ja, 8 augusti för exempel, då ska jag vara klar med den här deffen. Då ska jag åstadkomma det jag vill åstadkomma, det som känns bra för mig personligen. Och det är väl det viktiga. Sen så att man har den här, liksom, att man ser det framför sig, att okej, fram till 8 augusti, då är det klart. Då vet jag att jag kör till 8 augusti, sen that's it. Mina planer framöver nu när deffen är över är främst fokusera såklart på Get It Done Brand, vilket vi för tillfället gör. Och även just träningsmål i sig, att självklart är målet att bibehålla det jag har åstadkommit så här långt, men att även också bygga min fysik lite större och försöka förbättra mina compound movement, mina bänkpress, mina squats, mina stora övningar i princip, och bygga en stor grund återigen. För nu har jag släppt det där i cirka 2 månader, lite över 2 månader, och bara fokuserat främst på att tappa vikt. Enormt tack vänner att ni följde med på den här resan, att ni kikade på den här videon. Huvudmålet med den här videon var just att förhoppningsvis motivera dig själv, att motivera mig, att motivera oss till ett bättre välmående och att våga uppnå våra satta mål. Så nu är allt över och jag vill bara tacka er något enormt för den här resan. Lite över 2 månader, vi gick ner 6 kilo, vi började på 71 och nu är vi på 64. Ja, precis. Så tusen tack för det.